Tobbe? Ja? Kan du göra mig en tjänst? Ja. Om du går upp och ringer på, knackar på dörren så Lena öppnar. Så säger du att du ska ha papper och penna, ett block eller något. Ja, ja. Jag tror hon har kaffe färdigt också. Tobbe, Tobbe, Tobbe. Öppna dörren för fan. Hej! Kaffe. Vill Mats ha kaffe? Nej, han håller på med bilen. Jaha, okej. Okay. Vill du ha någonting till det där eller? En kaka. En kaka? Jag kan dricka nu va? Ja, du får dricka hur mycket du vill. Och så får du äta hur mycket du vill. Jävlar. Ska jag öppna dörren åt dig? Nej. Men du får öppna. Öppna! Fan. Ja. Precis. Mm. Jag tror inte det är det. Ja, det kan du göra om du vill. Alla de här som är lösa här nu. Ja, ja, jag fixar. Jag ska bara ta bort dem här. Du, när ska vi bovla då? Har de kommit igång än? Nej, 9 september. 9? Fan, det är jättelångt. Och så du på lappen här då? Då kan du jaga såna där. Och du var en jävel på internet, hörde jag. Ja. Kenneth! Kom igen! Så. Hjälp med lappen. Jag är med. Jag har kakor här sen. Ja, perfekt. Fick du med några block och penna då? Jävlar, det kunde jag bort. Så då tror jag vi kommer igång. Det viktiga är ju de här högtalarna så att du får ett par nya där bak. Ja. Hur många kakor, Tobbe? 2 stycken. Lägg på locket nu. Ja. Två nävar, eller? Ja, ja. Ja, ja. Gör ont i magen så. Det var väl själv. Vad fan ska inte bidjäveln gå? Man kan inte för långt.